23 10 matte 2b, matte 2b cvux och även matte 2c. Och sen matte 2 är 24 10. Skulle titta skär ändras kurvan x-axeln om den har en maximipunkt med koordinater 2 6. Så 2 och 6 om jag man kan. Ta 2 6 där. Där är det punkten. Och det skulle vara maximipunkten. Vi skulle motivera svaret. Så om det är maximipunkten går ner. Så det spelar ingen roll hur den ser ut, men det går ner. Så svaret där i A är ja. Och minimipunkten med koordinaten 4, 6. Och så 4, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6 där. Och det ska vara minimipunkten då. Det betyder att den går upp. Och den kommer in aldrig att träffa x-axeln. X-axeln är redan här nere, så den kommer aldrig att träffa. Så svaret är B, nej.